Nu är bröllopsdagen äntligen här. Och för brudparet börjar dagen på det där ganska speciella sättet. Och de har ju såklart ingen aning om hur de ser ut. Kostym, slips. Kanske ska gå på jobbintervju, kanske. Kanske, ja. Jag tror ju att jag är en människa och inte ett djur eller någon slags varelse. Jag känner mig lite som att jag är bäst före datumet har gått ut. Jag är så nyfiken på att se hur jag ser ut. Och nu är det dags att avslöja för mamma Anna och extra pappa Anton hur de ser ut. Och Vanella och Paula har planerat för deras stora och förhoppningsvis oförglömliga dag. 3, 2, 1, titta! Det var helt galet. Alltså, jag känner mig så chockad. Vad är det för tema, tror ni? Skräcktema. Yeah! Skräck! Skräcktema känns ju ganska bra faktiskt. Jag tycker det känns roligt. Jag har varit överraskad. Speciellt eftersom att Anna är ju väldigt lättskrämd. Ja. Hej mamma!